dagens. Ni som tittade förra veckan vet att vinnaren Leon var på plats och fick veta att just hans postkod ska få dela på över 1 miljon kronor. Hur kändes det? Det känns jätteskön. Och nu ska vi överraska något av dina grannar. Tror du de kommer bli glada? Ja du. Dum fråga, nu kör vi. Goddag, är det Jan och Birgitta? Får vi stiga på? Härligt, nu gör vi det. Hej. Hallå. Christian heter jag. Och så är jag med din granne Leon här faktiskt idag. Ja, så där borta ja. Ja. Det är ju så att ni är ju vinnare i vårt nya program Hemliga vinsten. Och du har ju en lott, Jan. Så att det betyder 42 000 riksdaler. Jag vill gå vidare med dig, Birgitta. Du hade ju två lotter. Så det betyder, Leon, två stycken lotter, och det blir ju hela tack så mycket. 84 000 kronor. Ja, men vad säger man? 126 000 kronor vann ni tillsammans. Mm, tack så mycket. Ja, det är ju så att vi kommer från ett nytt program som heter Hemliga vinsten. Du har inte bara en lott. Nej. Och du har inte två lotter heller. Nej. Du har ju fyra lotter. Ska vi räkna? Ett. En. Och firen. Mycket bra. Tack så mycket. 168 000, vad kan man göra för det? Badrummet. Badrummet, ja. Anna, stort grattis, och vi måste rusa vidare till några fler grannar. Men innan dess, stereokram. Grattis. Tack så mycket. Jag har ju hela 5 checkar till dig här. Mm. Vilket blir 210 000. Ja. Grattis. Tack så mycket. Hur känns det? Det känns jättebra. Men det är inte färdigt här, vet du varför? Nej. För min hjälpreda och granne till dig, Leon, han har också några checkar till dig. Mm. Just det, jag har 4 stycken till. Oj då. Och det blir en totalsumma på 378 000 kronor. Ja, just det. Och nu ska ni fira att ni är vinnare allihopa. Ja. Det blir det här. Stort grattis och en kram på dig också. Mm. Om du vill få chansen, precis som Leon, att komma upp till vår studio och vara med och avslöja veckans hemliga vinst för att sen vara med och dela ut stålarna till dina grannar, ja, ta en titt på vår hemsida.